Innan vi börjar arbeta, låt oss se till att du vet hur kameran fungerar. Nej, jag känner. Vad hände? Bye! Ja, men jag hann inte ens trycka på kameran för den försvann. Jag lade typ så här red iväg. Eller jag sprang iväg. Jag tog bild på gräset bara. Man skrattade åt mig. Vad är det här för ett foto? Jag är bara lite om gräsbilder. Vi kör detta i alla fall. Eller just nu måste jag säga hej först. Men hej på mig. Hallå! Det här blev fett konstigt. Jag, bara, typ, jag är bara på väg och bara, men nu kör vi igång och läs nu. Ja. Jag hade till och med klickat upp den här pratbubblan. Ja, varför är det bara tjejer här i en viss fall? Fan, en bra fråga alltså. Det finns en kille. Nej, två killar finns det. Ja. Ja, jag vill se, det kanske kommer fler killar sen. Ja, men hej i alla fall. Vi måste göra de här uppdragen och filma nu. Ja, men lite så. Vi är jätte efter. Ja, fan efter med allting. Att, Kim ska bli bättre på att lägga ut videos, lite mer aktuella videos. Ja. Jag har lovat en outfit-video. Den kanske släpps nästa helg. Vi får se när jag hinner spela in den. Jag har ett inlägg på min Instagram, Emily Silverhaven, där jag... där man kan kommentera frågor om outfits och sånt där. Som jag kommer ta med och sen visa. Läs om du lesben och sa outfits. Nej, det gjorde jag inte. Outfits. Outfits, okej. Okay. Ja. Ja. Det kommer. Och det är kul. Och det är aktuellt. Ja, men nu kör vi igång med tråkiga uppdragen då. Tråkiga. Åh, en kund. Hej. Jag heter Kit Shorthouse och jag är det här Kit Go-stugan. Jag är här i Kitsgosstuga. Jag heter Kit Shorthouse. Det här är Kitsgosstuga. Kom in och träffa mina team av professionella gosare. Är de inte söta? De är misträvar. En speciell art som bara finns här i Mistfall. Flera hundratals år sedan tämdes det av bönder för att de ville skydda sina grödor från möss och fåglar. Nu för tiden är det som de sötaste och keligaste små hundvalparna i hela världen. Och låt mig nu berätta det bästa med dem. Kits gosstuga erbjuder mysträffar på plats och med expressleverans. Känner du dig låg i akut behov av en kelig vän? Vi löser det! Med vår onlinebeställning har du en professionell gosare vid din sida inom 30 minuter. Var du än befinner dig. Lägg din beställning nu så kommer missträvarna att få upp din energinivå. Upp genom taket. Uppfattar du det där? Ja. Jag tror nog det. Gitta, jag har precis tagit emot en beställning på vår premiumgosare. Inga tårar expressleverans erbjudande. Jag kan inte ta hand om den nu. Jag försöker hantera en trängselsituation här. Jag hör att telefonen ringer där inne. Jag kan inte ta mig in i huset. Du förstår, räven har sovit middag en stor hög framför dörren så de blockerar den. Jag måste komma på ett annat sätt. Kan du ordna leveransen under tiden? Det är premiumbeställning, så den skickas. Börjar skicka vår bästa goskonsult, fröken Peggy Paz. Hon är så ivrig att få komma iväg så hon knappt kan stå still. Kunden borde finnas någonstans här i Dundull. Ta den här transportburen och ge den till henne. När gosbehandlingen är över så ta med dig fröken Paz tillbaka hit för din belöning. När hon berättade om att man kunde beställa en professionell gosare, ja. Så började jag tänka på en artikel jag läste för typ några veckor sedan. Att man typ, att det var i något land där man kunde beställa en professionell skedare, alltså som kaddlar. Nej men gud. Ja, det finns människor till allt. Ja. Så de men undrar om jag... Jag är redan hit. Jag tog inte med själva djuret, eller? Nej, jo, ska vänta. Man ta med djuret? Amen. Nej, men den är i väskan. Den är redan i. Man kan inte sitta i sadeln. Du kan inte... Nej. Hade du velat jobba som det? Professionell kaddler? Ja. Nej, det vet jag inte. Du gillar inte så mycket att vara stora skeden. Nej. Du är ju med lilla skeden. Fast du tvingas vara stora skeden ändå. Det är jag som beställer en kaddler. Ja. Alltså. Åh, tack så mycket. Jag ska bara släppa ut missträven i buren. Och den kommer säkert att rymma nu eller något. Ja. Åh, kärlek. Åh, så mjuk, varm och fluffig.
Kan man ha en sån räv i verkligheten? Det såg ju mysigt ut. Tack ändå en gång. Jag hade så hemlängtan och kände mig så ledsen. Men nu mår jag mycket bättre. Ja, varsågod. Ja. Vad är räven då? Den är så liten så jag kan stoppa den i fickan. Men vi skulle ju ta med den tillbaka. Vi har den inte på oss. Ah, nej, det har du rätt i. Hon stal den. Ja, oj, det är nog det. Jag hade slutat med att jag slog in fönstret på baksidan för att komma in och svarade telefonen precis i tid. Det var ett viktigt affärssamtal och ingen av rävarna vaknade. Så jag skulle säga att det var en win-win-situation. Oh. Tack Birgitta för att du tog hand om leveransen. Fröken Pa ser väldigt nöjd ut. Jag tror jag har lite för många rävar boende hos mig. Det bara dyker upp hela tiden. Varje morgon när jag vaknar kan jag svära på att det finns åtminstone 4 till. I början var det mysigt. Nog för att jag var tvungen att sova på soffan ibland. Men nu är det misträvar överallt. Jag öppnar garderobsdörren så ramlar en räv ut. När jag öppnar skafferiet så finns det ingen mat. Bara rävar och i badrummet. Alltså det ska vi inte ens prata om. Men igår kväll när jag låg här på gräsmattan i min sovsäck så tänkte jag. Hit, du måste revidera din affärsplan. Så Birgitta, lyssna nu, okej? Okay? Ja, jag lyssnar. Enda lösningen är att adoptera bort några av dem. Vi alla hade ett möte igår och fick några frivilliga. De är redo att träffa nya människor och ut och se världen. Dessutom kom adoptionsavgifterna hjälpa till att utfodra alla rävarna och renovera huset. Laga det trasiga fönstret till och börja med. Kom tillbaka till Kittgostuga när som helst du behöver lite mys. Huset bjuder. En röd misträv kan man köpa. Ska vi se här då. Då har vi en gul plupp här någonstans. Men vad konstigt att vi inte fick det här med Alonso. Nej, men det kanske kommer nu med det här då. Ja, men man inte... eftersom det är Alonso kom före. Nej, men jag vill minnas att du... Man måste bygga rykte ju för att kunna göra vissa uppdrag. Jag vill minnas att du sa så sist när vi slutade filma sist också. Bara, men vad är Alonso-uppdraget då? Ja. Ja. Ja, vi testar här då. Gå en tjej till. Ja, vilken chock. Du ser ut som att du var en som uppskattar naturens frikostighet. Kanske. Visste du att Jorvik Rangers grundades år 1919 för att skydda Jorviks vackra vildmarksområde genom bevarande, utbildning och främjande av ansvarsfull rekreation? I våra uppgifter ingår underhåll av stigar och lägerplatser, bevarande av naturlivet, eftersökningar och räddningar, hålla utkik efter bränder samt utbildning. Vi är särskilt passionerade när det gäller att ge bigriddare trygghet och ansvarsfulla möjligheter. Vi söker alltid volontärer som kan hjälpa oss i vår mission. Är du killen vi söker? Jag är lite osäker på det med tanke på att hon har stort jävla ärr i ansiktet. Ja. Jag visste att vi kunde räkna med dig. Åh, vi bygger på rykte här nu. Och så oförskämta mig. Jag presenterade mig inte. Ser redan vad du heter. Jag heter Violet och jag är naturbiolog för Rangers. Det betyder att jag har ansvar för att kartlägga naturlivet, för att följa upp populationernas allmänna hälsotillstånd och också se till att de miljöer som människor och naturliv delar skyddas. Och att besökare är säkra. Ganska coolt va? Jag blev just utplacerad i Mistfalls nationalpark och jag har en massa att ta igen. Det är där du som volontär kommer in. Jag skulle behöva din hjälp med att fotografera det lokala naturlivet till mina undersökningar. Notkins! Vad har du tagit vägen nu? Notkins. Notkins är min häst förresten. Han är söt som socker men han har en tendens att gå vilse så fort jag vänder ryggen till. Vad kan jag säga? Det är en del av hans charm. Skulle du kunna kika runt i stan efter Nitkus och hämta tillbaka kameran han bär på? Du sa Nitkus. Vem Mitkus? Ja, det var faktiskt Notkins. Notkins? Notkins. Det var Nitkus. Nitkus? Nitkus? Så ja, han fick heta det nu. Jag bara följer efter dig. Nej. Jo, det gör jag. Gaffa en egen väg. Jag vet inte vägarna. Här är han ju. Jag skulle följt efter dig. En Mustang. Den Mustangen har jag. Jaså. Jag har också Notkins i mitt stall. Ja, men inte du som tagit hästen? Nej, jag hade han först. Jaha, så det är hon som tagit hästen på den? Ja, ja. Japp,
det är min kamera, får se här. Alla linser verkar vara intakta. Vi är redo att gå. Innan vi börjar arbeta, låt oss se till att du vet hur kameran fungerar. Kullarna och ängarna runt Mistfall är bokstavligen proppfulla med kaniner. Det borde inte vara svårt att hitta några. Ta min kamera och fota en av de små krabaterna. Lycka till! Tack. Ja. Tack så mycket. Tack för det. Det är man tackar. Man tackar. Ska vi ta och vlogga lite här också? Oj. Hur rider du? Ja, det går alldeles utmärkt. Tack som frågar. Jag fick fallet igen. Det är min nya grej, alltså jag får det hela tiden. Ja. Här är en kanin. Måste man säkert hoppa av hästen om man ska fota. Nej, det behöver man. Ja, vad hände? Oj, vilken stor kanin. Jag tror den red iväg innan jag ens hann fota. Bye! Ja, men jag hann inte ens trycka på kameran för den försvann. Eller inte så här red iväg. Eller jag sprang iväg. Testa igen med typ kameran. Jaha, men jo, det kanske är att man ska gå upp bakifrån, du vet, och fota. Ja. Jag tog den ner. Nej, nu sprang den igen. Alltså, man får inte gå för nära typ. Ja, eller så måste man vara snabb. För det var ju så att jag var lite långsam att ta kameran. Nu bara hade jag kameran beredd att klicka mot kaninen. Det var lurigt av Star Stable. Ja, verkligen. Jo, på det här Instagram-inlägget jag pratade om. Så, ja. Så är det folk som har ställt andra frågor också. Alltså så här icke-outfit-relaterade. Och två av dem är frågor till Hailey Rainstorm. vilket är ganska kul för att jag vet inte varför riktigt de blandar ihop oss. Jag ser liksom inga... Jag ser här. Du ser inga likheter på er två. Nej, men alltså så här, vi har aldrig varit i samma klubb. Hon har ju en egen kanal, jag är på din. Alltså jag vet inte riktigt varför. Och det var två olika personer dessutom. Så det var lite kul. Det var frågor om Dixie, hennes häst i alla fall. Alltså. Och typ hur man sätter ihop en outfit. Hur man tänker när man sätter upp en outfit till Onyx, som är hennes serie, om jag inte minns fel. Så det var lite kul. Jag har ju ingen aning. Ja, Hailey har ju gått i samma skola. Kanske därför de blandar ihop. Ja, lite. Kanske. Ja. Det är inte alls långdraget. Det är ett jättefint foto. Kaniner är fotogeniska små djur, eller hur? Ja, det. Okej, Brita. Du har bevisat att du är mer redo för jobbet som junior naturfotograf. Välkommen till Rangers, kära volontär. Åh, tack så mycket. Och jag fick med en fin sadelväska här. Och fy fåglar, den kan hon få tillbaka. Ja, jag tar på det. Ja, det är sån här dagliga måste jag nu innan vi kan göra uppdraget med... Du får fotografera det här. För nu så, ja, för att jag tror man måste bygga rykte för att... För nu kommer ju Alonso upp. Mm. Men alltså det är inget sånt uppdrag, det är ett sånt hjärta tror jag. Ja. Jag tror att man kanske måste... Jag ska ta lite foton nu då på djuren, men... Ja, men jag fixade också. Lite foton. Så får vi se. Jag ska rida förbi Alonso också och se vad... Men det kan räcka med att fota den här gången, hoppas jag. Åh, jävlar, vad en kanin. Jag tog kaninen. Insta-post. Jag gillar att man inte behöver se när man fotar, typ som i Fort Pinta, när man ska fota och så typ bara... Måste man stå titta på bilden jättelänge? Jag blev tvungen att titta jättelänge. Jaha, behövde man det? Jag tänkte att det var som uppdraget, typ att det bara... Nej, nu när man gör de här dagarna verkar vara som att man måste titta så. Attans! På den här fina kaninen som bara står helt stilla, han gör inte ens någonting. Nej, man vet ju inte vilken kamera man ska ta fram nu. Nej, det är två stycken. Då är det väl den andra. Jo, ekorrejäveln sprang iväg. Är det en ekorre man ska fota också? Aha! Det är den. Aha, man får kolla på den ekorrkamera. Nu sprang min. Jävlar, den sprang under dig. Vilken fint den gjorde. Ja, nu tog jag en kanin. Och så ska man fota tre kaniner. Det var det jävligaste. Ja. Man plockar ju upp kaninen också. Nej, det var visst en bild. Jaha, jag bara, va? Det såg ut som att... Vänta, du ser något glitter där framme. Men jag ser fan inte vad det är för djur. Vad jobbigt. Det är... Vi tog ett jättebra foto på kaninen. Bra gjort. Jag fotade en ekorre, men det fanns ingen ekorre där. De var borta. Ja, det var bara jag lite. Jag tog bild på gräset bara. Man skrattade åt mig. Vad är det här för ett foto? Jag är bara lite om gräsbilder. Ah,
hon hade inte en sån röst. Hon var nog inte så där gnällig. Jag var klar nu i alla fall. Jag ska lämna in den så får vi se om det blir något. Ja, gör det. Ja, jag tog också bara kort på gräs här. Det ska ju tydligen finnas 3 tävlingar här i Missfall. Jag sa det. Som vi fortfarande inte har. Nej, Skogsguiden och Alonso. Den verkar fortfarande vara ett hjärta. Ja. Men då får vi ju avbryta. Då får vi göra dagliga varje dag. Ja, och så får vi komma tillbaka när vi har låst upp det. Ja. Jag kan ställa mig hos Alonso så kommer jag tillbaka hos Alonso nästa dag. Du ska väl stå upp hos henne menar du? Nej, jag avslutar här hos Alonso och sen när jag kommer tillbaka så kommer det vara ett uppdrag här hos Alonso. Ja, du tror på den taktiken ja. Ja, så nu ställer jag mig här. Ja. All lycka till dig. Ja, tack så mycket. Jag måste... Det var ju inte så jättelångt där. Jag var inte alls långt, jag var ju så helt otaggad. Då syns vi nästa gång. Och då har vi ju låst upp Alonso så kan vi se till att fixa de här tävlingarna och vad man nu allt ska göra. Det finns ju ännu fler uppdrag som man kommer få sen. Ja. De kom förra veckan tror jag att man ska hjälpa till med och plocka ner och ta bort staketen och sånt där. Ja, så att man får tillgång till mer utav Missfall helt enkelt. Ja, men glöm inte att prenumerera på min kanal så blir Emily glad. Alltså. Jag skiter i det. Vi ses igen i nästa video. Ha det så bra så länge. Hej då. Så kram, hej då.